God morgon alla glada! God morgon! Idag är det söndag och klockan är 20:07. Så ja, idag blir det gäddfiske. Idag är det en tävling där du ska få så många gäddor som möjligt. Vi kommer köra det att välja ett bete, får du en gädda på det så får du 2 poäng. Fortsätter du köra med det betet, då får du bara 1 poäng. Men byter du bete, då får du ytterligare 2 poäng igen. Så kommer det fortsätta så hela dagen. Så kommer vi köra tills den som får mest fisk. Och flest poäng. Jajamän. Nu kör vi. Jag börjar med ett tailbete. Det är en MacMio från Svartzonker med orange, riktigt het tail. Solen skiner, nästan ingen vind. Den här sjön har vi fiskat i förut, så att vi vet att här inne går det mycket gäddor. Det är lite därför vi lägger tiden här i den här tävlingen. Vi vill få så mycket gäddor som möjligt på så många olika beten som möjligt. Jag startar med en curly tail, 21 cm från Abu Beast-serien. Så får vi se. Oj, bra första kast. Oh. Jaha. Jag hör bara. Ja, det var nej, en gren till och med har jag. Jag är inte van. Vem som kommer här? Första kastet. Jag krokar ju något i alla fall. Ja, du gjorde det. Men där får du inte 2 poäng för kan jag säga. Va? Så vi man slår tvungen på fisk, eller? Mm. Aha, jag tror man slår krok eller någonting bara. Fastna inte den här nu. I vattnet. Det är 9,6 grader i vattnet. Och det värsta nu är ju att det är ju i lekperioder, så att det kan lika bli att vi inte får en fisk idag för att de är inne och leker allihopa. Men ja, och sån här sjön är väldigt grund överlag. Så det är svårt. Hade det varit en större sjö då hade vi gått ut mer pelagiskt och lagt oss på djupare vatten och fiskat bara på betesfisken. Men här är ju inte fisket riktigt så. Då den är typ max djup 2,7 meter. Så det, vi får se vad som händer. Jag har glömt mina shades. De måste jag dra på mig. Jag kan ju inte stå och fiska utan shades och stå och kisa och bli bländad av solen. Nej, det funkar inte. Vad säger du, Linkan? Vi gör så här. Dra på med glasögonen. 1, 2, 3. Tada! Där sitter de. Det känns mycket bättre direkt. Kör vi. Ja, där sitter första. Ja, vilket hugg det var. Han här stod inte in i någon vassvik och vänta. Det är en liten rackare, men ack så roligt ändå. Rödsvart hängde jag på. Ja, ja. Kom igen, kom igen, kom igen. Ja, taps. Första fisken för idag. Där har vi den. Inte så stor alls. Stenhårt hugg. Riktigt pigg och alert. Tog på denna där. Riktigt kul. Lägger vi den där. Ska den här få simma hem.
2 poäng till Freddan. Bye bye. Nu kör vi. Rödsvart, curly tail, 21 cm. Med lite spinnarblad framför. Kan ha varit färgen som levererade. Kan ha varit att spinnarbladet lockade. Men den här drog ett stenhårt hugg. 2 poäng till mig. Kör vi vidare. Äntligen. Jag kastade rakt in i vassen typ. Så sa Fredrik, snyggt kast. Så jag, vad hjälper dig idag? Men det satt min första. Helt ärligt, han lite känns tung idag. Kanske att det är första fisken. Inte en jättedålig fisk här, inte. Men när du har tafsen, då räknas den. Men så vill vi. Få upp den eller vad det är. Beast. Serien, curly tail, 21 cm i fegisfärgen. Och då har vi den här lilla donnan. Äntligen! Så jävla skönt! Vackra färger, lite guldiga. Så ja, ska hon få återgå till sitt rätta miljö. Så en snabb punkt så den ville dra. Jädrar! Skönt! Bra Linus. Äntligen! Jajamän! 2-2! Åh, vad skönt! Quick release! Det kan jag lugnt påstå. Ja, hur väljer du då? Ska du fortsätta på betet eller byter du? Jag byter. Ingen minns en fegis, va? Nej. Jag vill ha 2 poäng till. Let's fish! Vilket jävla hugg! Åh fy fan! Han kom från ingenstans vid båtkanten. Satan! Puff sa det bara! Nytt bete. Poäng nummer 4. Han höll precis vid båtkanten och det var stenhårt var det. Efterlängtat i alla fall, kan jag lova er. Så ja, hoppas vi att vi kanske kan få en till. Vi har väntat länge nu. Tailbete. Nu tar vi en till. Passa på att berätta det. Linus har ju köpt in den här båten. Ganska nyligen. 470 lång. Nej. 470. 470 lång. 2 meter bred. Det är så riktigt bra med yta. Springa runt. Fiska. Filma. Göra precis vad man vill egentligen. Jag kan visa er på alla ställen man kan vara. Kolla nu. Här kan man vara. Här uppe kan man vara. Här då. Här kan man stå. Här på den här sidan kan man vara. Här kan man stå. Fiska. Här borta. Här kan man ställa sig. Men den här båten ska vi styla till lite sen. Gå igenom. Linus har haft lite problem med motorn som de håller på rätta till. Den snurrar, men den snurrar inte så fort som den kan göra, som den ska. Vi
måste hitta felet. Så vi bygger lite kastdäck här i båten sen. Gå igenom lite pryl. Sätta dit en frontmonterad elmotor när ekonomi finns. Det kommer bli en riktigt grym jädräser där. Inte kommer upp, kan jag säga. Nej. Jag vet inte hur liten han är. Oj. Ja, bra. Han kämpar. Oh. Nej! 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 Ja, bättre fisk. Ja, den där var lite fetare, det såg jag. Vad hände? Wow. Det var en bra fisk. Det där var tråkigt. Inte bara för tävlingens skull, utan det där hade varit skönt faktiskt. Ja ja. Skam den som ger sig. Fortsätter. Men det var en 90 plus, kan jag lova er. Ja, sånt är livet. Vi får ta en ny. Nu har Linus fått på två blåvita jiggar. Jag slänger på den här Curly Tail 17 cm Blue Herring från Beast-serien. Jag kan inte tappa mer, alltså. Så är det. Jag måste steppa upp. Även fast jag är världens härmapa just nu och kör samma bete som Linus, så måste jag få fisk. Är det tävling, så är det. Han står där bakom mig och är riktigt besviken, för det där var en bättre fisk. Nog bland den största vi har fått i den här sjön faktiskt. Så vi trodde inte att de skulle stå och vara på hugg här idag. Den slänger vi på. Nu kör vi. Nej, men då sitter min andra. Riktigt ettriga knyck. Riktigt ettriga. Men nu står han still. Du sitter nog fast i mig också. Hör du det? Nej, ja, jätteliten ändå, men... Kan det vara Linus fisk? Nej. Min var det dubbla, det där kan det vara det. Hans. Ska vi se vad vi har, krokarna, de är lite överallt. Vad körde man för bete då? Jag tog ju... Jävlar vad fet han är! Curly Tail, 17 cm. Ja, den här har ju slukat något på sidan. Ska vi se om vi har en liten tång här. Jag hade en gång en tång. Just en låt som heter. Så. Tänder. Oh! Ajajaj, kolla den där kroken. Så. Fyra poäng till Freddan. Riktigt kul. Långsamt vevad, Curly Tail, 17 cm, blåvit. Kolla den här magen. Ska vi simma hem igen. Jajamän. Min mat är varm, jag är superhungrig. Linus får ta några kast till innan hans mat är färdig. Jag ska ta och käka efter lunchen.
ska vi dra stor gädda. Det lovar jag, Linus. Då kommer det smälla på. Två grisar till. Let's eat. Jag har glömt skeden hemma. Då tar man vad man har. En silveratom. 55 gram. Passar alldeles utmärkt till att sleva upp min lasagne med. Vi hugger in här. Jaha, då är maten uppäten. Vi har kört en stund till. Det har inte hänt någonting. Så vi åker tillbaka där vi fått alla fiskar idag nästan. Alla, vi har fått 4 stycken totalt idag. Men jag tappade även den stora här precis. Vi hamnade lite väl långt ner, men vi ska köra av här lite snabbt. 10 kast typ. Och sen ska vi köra lite längre bort här, så det sista. Sen måste Fredrik dra. Det var inte riktigt våran dag idag. Nu har vi flyttat oss igen. Det är fullt med fåglar runt omkring oss. Vi hoppas att inte vi stör dem allt för mycket när det är deras period. Ruva sina ägg och para sig. Men vi ska ta några sista kast här, så tar vi oss upp på land och gör en liten avslutning där sen. Då var det slut för idag. Fisket har varit rent sagt för jävligt. 2 fiskar var, så 4 poäng. Ja. Vi kör ett oavgjort resultat. Och ja, vad ska man säga? Riktigt dåligt tyvärr, men sånt är fisket ibland. Vi tar nya tag i nästa helg. Jajamän, vi är mänskliga vi också. Vi kan ha dåliga fiskepass. Men tumma gärna upp klippet ändå. Som sagt, får vi 200 tummar så gör vi en tatueringsrevansch. Att Linus vill ju att jag också ska tatuera skinkan eller någonstans, ha loggan någonstans på kroppen. Så släng på en extra tumme. Börja prenumerera på kanalen. Ses vi nästa avsnitt. Ha det bäst. Skitfiske. Tja.